Y'all call the soldier boy. You gotta punch, then crank back 3 times from left to right. Där ja, får slå på lite tennis, studsande puck. Bra jobbat av Tedeby som åker och hämtar den här pucken. Får tillbaka in framför mål, Mattias Tedeby. Titta, titta, titta på Tedeby! Det är mästerligt i vår profil i matchen och det är bland det vackraste jag sett den här säsongen. Killen är född 90, Lilleslund. Han är född 90. Ja, han var en stor, eller är en stor publikfavorit i, hemma i Jönköping. Jag misstänker att han kommer bli lika stor här om man tittar på publiken. Ja, det här är hockeygodis. Det är fantastiskt kul att se han. Ja, det är otroligt. Ja, vi ser liksom, det finns, han rör på fötterna, han rör på klubban. Det är omöjligt att ta den där pucken. Och den sitter inte längs isen precis, utan rätt upp i taket. So baby, mate. Fällningarna av de här slovakerna på linjen. Det är nog helt sjukt. Hjalmarsson i mål. Kolla här. Kolla. Titta. 1, 2, 3, 4. Ding, dung, tjung. Och Valak kan ha ljumskarna på gapans bank. Ah, det är så för... Det är snyggt. Fått det säga något mer. Fått det svära till er. Väldigt, väldigt bra. Vilken teknik. Oj, oj, oj. Ett hårt pass i sidled. Distinkt avslut. Inte Janos har en sula. Och Sveriges spel. Efter det här 3-2-målet så är det som att vända på handen. Helt plötsligt vill alla vara med, alla vill vara, alla vill ha puck.